Jag är ju ingen gruvexpert på något sätt. Det har företaget gått om, men jag har pysslat ganska mycket med industripolitik i olika sammanhang. I Europaparlamentet lokalt, som kommunalråd, i fackföreningsrörelsen och så vidare. Så att jag besitter en viss erfarenhet när det gäller industri och gruvor och sånt, ja. Vad ser du som din huvuduppgift för Beowulf? Att lotsa det här Kallak-projektet i hamn. Alltså, företaget har ju jobbat med det i flera år, investerat 75 miljoner kronor och nu står vi liksom på gränsen till att få det där okejet till att faktiskt dra igång. Och det är klart att det är absolut prioritet nummer ett. Och nu hoppas vi ju, i och med att Länsstyrelsen har fått ett uppdrag av regeringen att presentera det slutliga beslutsunderlaget till 1 december, så hoppas vi ju att detta nu ska vara rätt nära förestående. Det här har ju tagit väldigt lång tid och beslutet har skickats fram och tillbaka. Hur ser du på läget för Kallak-projektet just nu? Alltså, så vitt vi förstår så är alla beslutande myndigheter nöjda med de underlag vi har lämnat in. Och därmed så tycker vi att vi har gjort vad vi kan, och det är även en signal ändå att vi har presterat ett bra beslutsunderlag. Vi har ju också under resans gång gjort en del förändringar. Vi har förändrat planerade transportvägar för att minimera effekterna på miljö och rennäring och så. Och jag tror att detta är någonting som alla är nöjda med. Så att vi har stora och goda förhoppningar. Tanken är väl lite grann att när vi nu börjar närma oss förhoppningsvis produktion, att då företaget ska få lite mer svensk profil, lite tajtare närvaro i Sverige. Och det är väl det som är lite grann tanken med att nu ha en svensk ordförande istället för som tidigare en nyzeeländsk ordförande. Jag hoppas att detta ska uppskattas av aktieägarna. Och idag är det ju så att majoriteten av aktieägarna är svenska. Och därmed så är det här ett svensk-brittiskt företag, så att säga. Och då är det kanske inte alldeles fel att någon i ledningen faktiskt är svensk. Vilka är de bästa argumenten för att faktiskt få tillstånd för att starta den här gruvan? Alltså, jag tror ju att Sverige måste, om vi ska vara framgångsrika framöver, ta vara på de mineralfyndigheter vi har. Men det är otroligt viktigt att vi gör det på ett hållbart sätt. Och det är det som är företagets ambition. Att vi ska göra det i samklang med lokala intressen. Det kommer att kunna skapa jättemycket jobb i en liten kommun som Jokkmokk. Det handlar ju om direkt kanske 200-300 jobb i gruvverksamheten och lika mycket till i kringverksamhet. Och det är ju otroligt mycket för en liten kommun som Jokkmokk. Men sen är det ju väldigt viktigt för oss att vi kan bli överens med andra lokala intressen. Vi vill inte inkräkta mer än absolut nödvändigt på miljön. Och vi tycker det är otroligt viktigt att vi också klarar hänsynen till exempel rennäringen. Och det är det som har varit de känsliga områdena. Vi tror verkligen på att det går att bedriva hållbar gruvverksamhet i Sverige, och det vill vi gärna vara lite pilot för att visa.